Ge backjävel! Flytta för dig! Flytta! Får! Hur var det? Hur var det? Hur var det som kastade? Ingen! Vadå ingen? Vadå, vi bara var här och skulle testa budet. Hur var det som kastade? Hur var det? Du filmar det! Nej, ta det lugnt. Vi bara står här och ska testa budet. Chilla. Nej, jag har inte filmat det här. Jag har inte filmat det här. Mamma, Jag har inte filmat det här. du får inte köpa, mamma,